Välkomna till vårt jubileumsavsnitt nummer 200. Vi har ett lite speciellt upplägg här idag som ni som tittar på podden ser alldeles utmärkt på en gång. Ni som lyssnar får veta det för att jag precis sa det. Men ni är välkomna allihopa och som ni ser så saknar vi Erik här i studion, men det har vi rådigt bot på. Varsågod Erik. Tack så mycket. Ja, då kör jag den riktiga introduktionen då, som jag har filat på här i min hemmastudio. I alla fall, ja, det är som sagt avsnitt 200, jubileumsavsnitt, och hjärtligt välkomna till det allesammans som tittar och lyssnar. Dagen till ära spelar vi in då i den stora studion hos Riks. Jag som pratar, som Linus redan har sagt, heter Erik Dahlin och jag är sedan poddens begynnelse i oktober 2019 er ständige programledare. Idag finns jag med på länk eftersom jag varit sjuk i covid-19 förra veckan. Och ni som är bekanta med hur de här antigentesterna fungerar vet att man kan testa positivt flera veckor efter att man tillfrisknat. Så att vi tar det ändå det säkra före det osäkra. Nog om det. I studion finns mina jubileumsfirande vapendragare Linus Bylund, Sverigedemokraterna, och Dick Eriksson, Samtiden. Hjärtligt välkomna båda två. Tackar, tackar. Tackar. För att på allra bästa sätt fira 200-programsjubileumet så bjöd vi in ingen mindre än Sveriges mest framgångsrike partiledare genom tiderna, om man ser till tillväxt av väljarstöd, det vill säga. Vi säger unisont välkommen till Jimmy Åkesson. Mm, tack så hemskt mycket Erik, vad fint sagt av dig. Ja, det var bara sanningen, rent objektivt. Han har till och med slips på sig också. Ja, jag tänkte det. Vi måste piffa till mig på något sätt för att kompensera det här avståndet oss emellan. Hur som helst, jag skulle vilja börja med att fråga dig, Jimmy, ifall du brukar lyssna på podden ibland och om du i så fall har någon särskild reflektion att göra efter 199 avsnitt. Jag har lyssnat på nästan alla 199 avsnitt faktiskt. Kanske inte alltid hela avsnitten, för ibland är det lite tråkigt. Men det mesta faktiskt. Så att, jag tycker att det är en bra podd. Och ganska lagom lång också. En timme ungefär en timme brukar det ju vara. Och det är ganska precis vad man behöver för att somna på kvällen. Ungefär en timme brukar Jimmy lyssna, sen håller Erik låda i 40 minuter till. Nej, men jag gillar podd. Det har jag faktiskt, jag har medverkat för. Och då har jag ju nog sagt det också, att jag faktiskt lyssnar. Och det gör jag. Jag tycker att det är en väldigt bra podd med roliga analyser och reflektioner. Tack, det var roligt att höra. Vi tar till oss det där med längden. Jag kan bara som i egenskap av poddkonsument, jag själv då, konstatera att trenden går emot att bli längre och längre poddar. Och vi har ju kanske försökt följa med det. Sista måltiden drog upp längden på poddarna med ungefär 50% enligt min hobbyanalys. Men vi kanske ska stämma i bäcken och korta oss lite grann framöver. Vi får se. Ja, nu tänkte jag att någon av er där på plats, Dick eller Linus, skulle kunna få börja med den första tittar-lyssna-frågan. Ta ordet helt enkelt. Ja, men jag tänkte så här, tack så mycket Erik, men jag tänkte så här att vi kan väl bara informera om att i och med att vi ställde frågan till tittare och lyssnare om att man kunde få skicka in frågor via mejl, så har vi ju satt oss i den båten och det kom in väldigt, väldigt mycket frågor. Vi kommer absolut inte hinna alla frågor idag ens om vi tyckte att samtliga var bra. Det var väldigt hög kvalitet, ska jag säga, genomgående. Men det betyder att det här då inte blir ett klassiskt onsdagsavsnitt med nyhetsanalyser, utan snarare ett Fråga Jimmy-avsnitt. Det tycker jag också att avsnittet ska heta, nu har jag sagt det. Okay. Så att vi kommer köra lite frågelåda här. Och jag tänker att Dick kanske vill börja med fråga nummer ett.
En sån här fråga är då, det känns som Sverigedemokraterna och du har gjort en liten omsvängning när det gäller public service. Är ni komfortabla med det, att det får ha kvar sin budget? Fråga Karl. Vi har inga andra förslag på budget vad gäller public service nu. Men det är klart att det säkert går att slimma lite. Inte minst om man gör som vi vill. Vi vill ju slå ihop de här tre public service-bolagen till ett bolag. Då blir det lite billigare, och det är ju ett av skälen till att vi vill göra det. Man behöver inte alla de pengarna. Sen är det klart att kan public service göra mer saker mer effektivt, så är det väl bra att man gör det. Min bild är väl att man kanske inte är så effektiva alltid, för att man har aldrig behövt vara det. Och det kanske är ett problem långsiktigt. Precis som nu är ju det här, det är ju en summa pengar som anslås för ett antal år framöver. Och jag tror inte att det är förrän 2024, 25, något sånt som det är dags för nästa period. Och då är det möjligt att vi kommer ha en annan uppfattning. Så, men just nu finns det inte så mycket att göra åt det. Nej, just det. Precis. Nej, för det vore bra att bygga in något incitament där på att man får jobba lite för pengarna. Liksom. Men alltså, så här, för det är många som är omsvängning i public service. Alltså, vi är ganska kritiska till public service förhållande till objektivitetskravet och den delen. Men public service som princip tycker jag är ganska bra. I synnerhet, jag bor ju själv på, jag ska inte säga att jag bor på landet, för det gör jag inte, men jag bor i en småstad. Och vi har ju alltså bevakning, tv-nyheter från mitt lilla län, Blekinge då. Det hade vi förmodligen inte haft utan public service, vilket jag tycker är en styrka. Man har också, och det är väl det som ligger i själva begreppet public service, en möjlighet, inte bara en möjlighet utan också en skyldighet att lyfta fram saker som marknaden inte lyfter fram. Och det är också viktigt. Så att public service i sig är viktigt, tycker jag. Men objektiviteten är oerhört avgörande. Den måste man hålla på för att liksom bibehålla legitimiteten i det. Och såklart så ska man ju göra saker så effektivt som möjligt, naturligtvis. Jag kan ju lägga till där, jag kan inte lägga till något sak, för då blir jag jävig, höll jag på att säga, eftersom jag sitter i styrelsen för förvaltningsstiftelsen. Men med det sagt då, så det är lätt att få uppfattningen att partiet byter fot i olika frågor när, om man inte så att säga sätter sig in i frågan, vad har vi tyckt förut och vad tycker vi nu? Därför att jag gissar att det här beror lite på debatten som blossade upp på landsdagarna för ett drygt år sedan, drygt två år sedan, om public service. Där den här frågan av vissa individer belystes på kanske ett annat sätt än partiets officiella linje. Och då, om man tar del av den typen av rapportering, då kan man få känslan av att men nu har de bytt fot här. Så länge jag kan minnas så har vi haft ungefär den inställningen vi har idag. Det vill säga att vi vill inte så att säga, lägga ner public service, det är inte en paroll. Men däremot så är vi från och till och ibland väldigt, väldigt... med en fas kritiska mot hur man förhåller sig till objektiviteten. Precis. Ska vi ta nästa fråga? Danmark är högst troligt inne på rätt spår för att få ordning på sitt land igen. Men är det överhuvudtaget möjligt för Sverige? Var inte valet 2018 sista chansen? Fråga Anders. Nu har jag ju hållit på med det här ganska länge och jag har hört inför varje val att nu är det sista chansen och nu är det sista chansen och nu är det sista chansen. Och det är i någon mening så är det klart att de här problemen som är växande, de växer ju för varje mandatperiod såklart. Det är klart att det blir svårare och svårare att komma till rätta med problemen. Men jag hade inte hållit på med det här om jag inte trodde att det faktiskt gick att göra någonting för att göra Sverige bättre. Det är jag helt övertygad om att det är fullt möjligt, och det är såklart viktigt att vi startar. Så tidigt som möjligt. Men nej, det är inte kört. Däremot så är det klart att vad man kan göra rent liksom politiskt förändras ju. I synnerhet idag när Sverige är så splittrat och segregerat som det är. Det är klart att det är inte någonting som man kan med någon enstaka reform eller någon quick fix få ordning på. Utan det kan ju ta generationer att liksom bygga om de strukturer som ligger bakom det här haveriet som vi ser idag. Så att kört är det inte. Jag är helt övertygad om att får vi möjlighet att ha regeringsinflytande i en eller två mandatperioder, så kommer vi att kunna ställa om kursen
Ja, precis. Jo, man får en känsla av att mycket av de här frågorna är egentligen ledarskapsfrågor. Liksom hur tydlig är man till exempel till rättsväsen och polisorganisation? Va? För att polisen har ju svårt att få folk att ens vilja utbildas till poliser. Därför att det känns som att polisen har inget mandat att göra någonting. Och det säger ju utländska reportage också att det finns en ganska... ja, daghemsinriktad syn på polisen, och med en ny ledning så skulle man ju ganska snabbt kunna ändra den hållningen i organisationen. Ja, det man måste veta, det är ju regeringen som styr sina myndigheter, så är det ju. Det har ju riksdagen egentligen inget inflytande över, det är väl en sanning med modifikation, men den direkta styrningen över myndigheterna, det är ju regeringens ansvar. Mm. Det är klart att regeringsmakten i det avseendet är ju viktig, och det är klart att med regeringsmakten så kan du också styra myndigheterna i precis den riktning som du vill. Så är det ju. Sen är det ju, alltså politisk vilja är ju underskattat, menar jag. Det är klart att finns det ingen politisk vilja att få ordning på kriminaliteten till exempel. Man inte ens har sett det som ett problem tidigare. Det är inte så länge sedan som Morgan Johansson stod i Aktuellt och sa att vi behöver inte fler poliser. Det har väl liksom ändrat sig nu då. Men jag menar, finns det ingen uppfattning om hur verkligheten faktiskt ser ut? Finns det ingen vilja, då händer det ju inget. Men finns det vilja? Och det är det jag upplever nu när vi pratar maktskifte. Att även om vi och Moderaterna och Kristdemokraterna är tre ganska olika partier, så har vi en sak gemensamt åtminstone. Det är viljan att vända utvecklingen. Och det är det som är styrkan i vårt lag. Sen tittar man då på vänstersidan och jämför, som inte har ingen aning om vad de vill ens inom sina egna partier, och definitivt inte mellan de partierna, utan det är ju ett virvar av riktningar och så. Så att jag tror på politisk vilja. Då kommer man väldigt långt. Det är klart att saker och ting kostar pengar, man måste ha förslagen och sådär, men vill man någonting, vill man gå i en riktning, så kommer man att kunna styra landet i den riktningen. Och det där har vi varit inne på många gånger, att det kanske, svenska val kanske handlar lite för mycket om enskilda små frågor snarare än en vision om hur vill man styra landet, en ideologi egentligen. Jag vill bara lägga till där att jag har ju också hört det här i väldigt många år, att det är sista chansen och nu är det kört och sådär. Men jag säger så här, det är ju aldrig kört, är det kört så kommer man ju flytta härifrån. Höll jag på att säga. Det kommer man inte göra heller. Så att för mig, för min del, jag kan inte tala för alla Sverigedemokraterna naturligtvis, men så länge det finns något att förbättra så finns det något att förbättra, och då försöker man det. Sen är det klart att kan likna det vid en liksom buss som skenar ner för en backe. Ju senare man bromsar, desto längre tid kommer det ta innan man hinner vända bussen och kan köra upp till dit man så att säga vill vara. Och jättedålig liknelse. Men jag tyckte det var ganska bra. Ja, men det var lite, i början var det bra. Det blev lite konstigt sen. Men jag tror att folk fattar vad jag menar. Alltså, varför ska man ge upp? Alltså, jag har från att jag blev engagerad i det här partiet för 20 år sedan hört folk, även internt, nu är det väldigt länge sedan ändå, men prata om det här att det är kört och det finns ingen, allt är åt helvete, det går inte att reparera sig. Jaha, men sluta vara engagerad då. Sluta bry dig. Om allting är kört så får du ju liksom... Ja, men köp, gå till systemet och köp väldigt mycket sprit och sätt dig i ett rum. Och liksom roa dig. Vad vet jag vad man vill göra. Men jag tycker liksom att den här det är kört retoriken, den hör ju inte hemma i politik. Vad är det som är kört? Vad är det som är kört? Jag har aldrig riktigt fått en bild av vad det är. För visst att den allmänna känslan är uppgivenhet och så. Det kan jag mycket väl förstå. För att mycket är skit rent ut sagt just nu. Jo, inte minst det du nämnde med det här politiska spelet. Ja. Jag tror att väldigt många tror att det är bara det politik ägnar sig åt och inte just att genomföra någonting som får effekt i vardagen. Det där är ju väldigt mycket alltså medialiseringen av politiken. Är man involverad i politiken som både jag och Linus är inom, så ser man ju alla dessa 349 riksdagsledamöter, jag ska inte säga alla, men de allra flesta av dem, oavsett vilket parti de tillhör, är ju extremt hårt arbetande företrädare som jobbar, jag ska inte säga dygnet runt, men de jobbar oerhört hårt och mycket och brett över hela landet med de frågor de engagerar i. Och det får inte medialt utrymme. Och då kan man lätt få intryck av att politiken är just det här
spelet mellan partiledarna och jag åt köttbullar med Ebba och nu ångrar hon det eller vad det nu är liksom. Men liksom det är ju helt ointressant. Det är ju inte det vi sysslar med till vardags. Till vardags sysslar man med att försöka lösa problem och göra saker lite bättre för människor. Sen har vi som olika partier olika ingångar i det såklart, och det är ju helt naturligt. Mm. Jag tror att en stor faktor i att många människor kan känna en viss hopplöshet och att det är kört är just det här att om man ser en situation, man försöker se verkligheten och känner att det här är ganska dåligt som vi har nu, det går åt fel håll, och samtidigt ser de politiker som har makten inte göra ett dyft för att så att säga i alla fall ingenting som man själv tror på, då blir ju känslan, men ta exakt samma läge som vi har idag och så sätter du rätt ord i munnen på de här politikerna som du tittar på tv, alltså du får en känsla av att här tar man saker på allvar, det finns det finns väldigt genomarbetade förslag för att komma till rätta med ditten och datten och datten. Även om verkligheten är densamma så kommer känslan istället att vara att man är på väg åt rätt håll. Ja, och precis. Och ett väldigt talande exempel på just det är ju det här Sverige har aldrig varit tryggare. Mm. Det mantrat som man, nu har man släppt det, tror jag. Mm. Men det var ju inte så många år sedan som det var liksom den gängse bilden som man fick från regeringsföreträdarna, inte minst. Och det är klart att när de som ska vara våra politiska ledare och som ska styra landet har en uppfattning om verkligheten och sen har man själv då som vanlig medborgare en helt annan uppfattning om verkligheten, då får man ju inget som helst förtroende för de som styr. Mm. Det är klart att då blir man uppgiven. Mm. Det har jag fullt förstått. Man känner sig negligerad och ignorerad. Mm. Ja, vad trevligt. Jingel är alltid bra. Jimmy, många menar ju att SD till stora delar är old school, alltså Socialdemokraterna förr i tiden gissar jag att man försöker säga. Eller vad säger du, Erik? Du vet vad, jag hängde inte med där, vad sa du? Nej, det var en frågeställare som använde begreppet old school och jag sa som förr i tiden. Men strunt. Ja, bra att du översätter. Ja, bra. Jag hoppas att Jimmy hänger med här. Hur tänker du kring ett eventuellt framtida samarbete med Socialdemokraterna, undrar Anna? Alltså jag har inga vare sig principiella invändningar eller andra invändningar mot det på längre sikt. Alltså om man ser det just på lång sikt. Just nu är det ju förmodligen inte ens på kartan med tanke på dels som vilka som styr Socialdemokraterna, vad de faktiskt har åstadkommit under de här snart 8 åren de har haft makten. Men också hur de själva ser på oss. Såklart att det kommer inte att hända, men rent principiellt så det ligger ju en hel del i frågeställningen här. Att, och det har jag ju sagt många gånger, jag har citerat Per Albin många gånger i mina tal och så, att vi är den naturliga arvtagaren någonstans till idén om folkhemmet. Mm. Som ju i grunden är en socialkonservativ liksom, skapelse. Så. Det är klart att det finns mycket kring välfärdsfrågor, fördelningspolitiken, den ekonomiska politiken. Idén om liksom, ja, hela landet och alla medborgares rätt och värde och så. Det, där är vi ju en avtagare till den gamla socialdemokratin, apropå old school och så. Ja, alltså det är ju, Socialdemokraterna har det också varit inne på många gånger, det är ett parti som jag i grunden menar har haft en oerhört positiv påverkan på hur det svenska samhället ändå utvecklades under stora delar av 1900-talet. Att vi har liksom fick de här sociala reformerna och det som vi fick och som har gjort att vi idag faktiskt ändå har någonting som liknar ett välfärdssamhälle och så, även om det såklart kunde vara mycket bättre, så det är ändå tack vare deras liksom idégods som vi ändå hamnade där. Mm. Det får man nog ändå tillstå. Men idag har de ju gått ifrån det, eller idag, det är ju egentligen sedan 40-45 år tillbaka gått ifrån det. 40 vilsna år. Ja, exakt. Och liksom vill rädda världen istället för att förvalta det som var så bra. Mm. Det är klart att då behövs det ju, för jag tror att det finns ett väldigt starkt stöd för den idén i det svenska samhället, idén om liksom, det är en konservativ idé. Ja, men det är ju en väldigt konservativ idé att vi ska inte ha klasskamp och vi ska inte slåss med varandra inbördes, utan vi är liksom ett folk, vi har ett land och det ska vi förvalta tillsammans, och alla har vi vår funktion och vi kompletterar varandra, stad och land och arbetare och borgare och så vidare. Mm. Mm. Och det behövs ju för att demokratin ska fungera. Exakt. Också, att man känner en samhörighet. Mm. Mm. Så att, ja, i den kontexten så absolut. Men just nu så är det ju inte Socialdemokraterna som de är helt vilsna idag. Mm.
Utan vi ser ju ett samarbete med Moderaterna och Kristdemokraterna är ju det som vi ser som mest liksom framkomligt just nu. Mm. Vi har ju den lyxen att borgerliga partier gärna använder skällsordet sossar. Mm. Det är kanske inte något skällsord för alla människor, men lite mellan raderna sådär, kallar oss sossar. Medan Anders Lindberg och andra gärna kallar oss höger eller borgare. Mm. Det är ju liksom ett kvitto på att vi är inte vare sig det ena eller andra, utan det finns beröringspunkter i beroende på vilken del av politiken man tittar på. Men målet är väl ändå att Socialdemokraterna inte ska vara en samarbetspartner eftersom de helt enkelt ska ha ätits upp av oss. Ja, men egentligen, det är kanske egentligen var det jag borde ha sagt egentligen. Alltså, min ambition har ju varit hela tiden att vi ska bli det nya maktpartiet. Så här, visst, det ska vara vi som tar det som var bra. Och så ska vi få väljarnas förtroende att liksom förvalta och bygga vidare på de här idéerna som gjorde Sverige så bra. Mm. Nästa fråga är ju, jag vet inte om den är besläktad, men alla är väl lite besläktade här. Hur ska SD tydliggöra för Moderaternas väljare att M:s politik vad gäller mindre invandring och mer ordning och reda inte räcker för att få Sverige på fötter igen, undrar Jojo? Jag vet inte om det är just nu är det största problemet att hantera, om jag ska vara ärlig. Även om jag förstår frågan, och det är klart att det är också viktigt någonstans att man vänder under galgen och att man vänder för sent och att man inser, eller åtminstone säger sig, har jag sett problem alldeles för sent. Det är ju ingen merit direkt. Utan egentligen så är det ju, det gäller ju alla partier, inte bara Moderaterna. Även Socialdemokraterna säger ju att de har svängt och sådär. Mm. Men i ärlighetens namn så är det, ja, det har de väl i någon mening. Med kniven mot strupen. Med kniven mot strupen, ja. Och det inger ju inte förtroende. Och om det nu hade varit så att det här var ett problem för oss, att Moderaterna då närmar sig oss och sen tar de alla våra väljare, då kanske man hade behövt hantera det, men så har det inte blivit. Alltså vi är ju, trots att andra partier har närmat sig oss, så har vi legat väldigt stabilt i opinionen egentligen. Ja, vi ligger ju till och med lite högre nu än valresultatet senast. Och i princip jämstora med Moderaterna i många mätningar åtminstone. Så jag är inte säker på att det är jätteviktigt för oss att börja övertyga moderata väljare. Jag tror att de moderata väljare som är potentiella SD-väljare, de har vi fått i väldigt hög grad redan. Det är inte från Moderaterna eller Kristdemokraterna för den delen som vi behöver ta våra väljare nu. Utan nu är det ju från den andra sidan för att få över dem till vår sida så att vi kan få en majoritet i riksdagen. Mm. Och då handlar det ju framförallt om att få människor att förstå att Socialdemokraternas fullständigt skamlösa prat i fråga efter fråga är falskt. Mm. Att det är faktiskt i väldigt hög grad deras fel att samhället ser ut som det gör och att man inte borde ha förtroende för dem. Det tycker jag är viktigare just nu faktiskt. Ja, det finns ju en gammal sanning att om man försöker kopiera ett annat parti för mycket, då tenderar det att lyfta de frågorna som man så att säga själv lyfter, men väljarna tycker att originalet så att säga i frågan, det vill säga i det här fallet Sverigedemokraterna, ändå är mer trovärdigt. Och där har väl, det har väl både Moderaternas och Socialdemokraternas försök att, så att säga, positionera sig visat i någon mening. För att hade det där funkat så hade ju vi sjunkit 5% eller liknande. Alltså det hade varit en drastisk skillnad om det var bara den som pratade om de här frågorna som fick rösterna. Så att säga. Det är en förtroende fråga. Nej, det är ju snarare tvärtom. Ja, precis. Alltså just de pratar. Men alltså det handlar ju om det vi pratar om för vilja. Alltså jag upplevde det som hela tiden att Sverigedemokraterna blir liksom garanten för att det faktiskt kommer att hända någonting. Men de andra gamla pratar bara om det och har just under galgen ändrat sig. Och där finns ju en tydlig skillnad, tycker jag. Mm, definitivt. Och sen när man får göra en liten utsvävning så kan man ju då, apropå det, den diskussionen om originalet och sådär. Tittar man på Danmark till exempel så är det ju lite oroväckande att Socialdemokraterna där så snabbt ändå kunde göra en omsvängning och i princip radera ut Dansk Folkeparti helt och hållet. Jag tror inte att man... Men Danmark är annorlunda. De svenska socialdemokraterna har en väldigt lång väg till de danska socialdemokraterna. Vi har ju pratat mycket om det, just att socialdemokraterna står på så många ben som är så långt ifrån varandra. Just att man har en stor grupp väljare som är bidragsberoende och i den delen av, så att säga, skalan, och andra då som jobbar på SSAB i Luleå, eller ja, det är inte så många sossar där kanske, men som jobbar inom LO-branscher.
det är ju direkt motsatta intressen i de här grupperna. Precis. Och så, det som förundrar mig lite grann med Danmark, det är ju att de här stödpartierna då, Radikale Venstre och Socialistisk Folkeparti då, de har inte protesterat när Socialdemokraterna i Danmark har fört den här hårdare politiken. Jag tror inte det skulle vara på samma sätt i Sverige. Men Danmark är ju så, har det varit länge. Danmark är ju liksom en total liksom spegelbild vad man ska säga, av det svenska samhället. Det vill säga att det är precis motsatt situation. Där är det en liten klick som vill någonting annat, medan då den stora breda skaran partier och väljare vill liksom det som vi vill. Danskar, nu är jag fördomsfull, men dansk kultur är ju också att man är inte lika skitnödig, om jag får uttrycka mig slarvigt. Man är inte lika orolig för vad någon ska tycka om vad man säger, eller vad någon tycker att någon annan känner att de tycker. Allt det där svenska, fåniga. Så det finns ingen dansk kultur, alla är lika värda. Jajamän, alla är lika värda. Erik, jag tänkte precis annonsera dig här. Du har ju en favoritfråga som du vill ställa här, så du ska få göra det. Ja, jag tänkte också snabbt kommentera det här, det ni pratar om nu med Danmark och Sverige. Och det är väldigt lätt att man tappar tidsperspektiv och tror då att Danmark har svängt sista åren. Jo, då har de svängt ordentligt. Alltså det är gått från ganska stramt till ännu mer stramt och talat om att börja riva utanförskapsområden. Men för att få lite perspektiv på det här så är det nämligen så att i år, 2022, så är det 20 år sedan Uppdrag granskning gjorde sitt valstugereportage. Ja, just det. Och i det reportaget så framkommer det att Danmark redan då har ändrat sin migrationspolitik och stramat åt den. Och vad hände då efter att det programmet sändes? Ja, då gick ju Sverige från att ha haft relativt hög invandring till absurd hög invandring. För att sen då gå till över absurda nivåer runt 2015. Så att man glömmer lätt bort perspektiven när man ägnar sig åt nutida politiska analyser. Mm. Nu, vill du kommentera det, Jimmy, eller ska jag ta nästa fråga? Ja, men du har helt rätt. Du har helt rätt. Mm. Jag antecknar det. Tack. Man får ta vara på guldkornen. Ja, precis. Jo, i alla fall. Nästa fråga kommer från en man som heter Ola, som driver ett bolag i städbranschen. Han skriver så här: många som erbjuds jobb tackar nej då de har högre ersättningar från bidrag än vad kollektivavtalsenlig lön ger. Kommer Sverigedemokraterna driva att Sverige inför ett bidragstak som ligger på max 70% mot vad lönearbete ger i ett kommande regeringssamarbete? Jag vet inte varför han nämnde nivån just 70%, men det kanske du vet, Jimmy. Nej, det vet jag inte, men jag tänker att vi kan bortse från de detaljerna, för att vi är inte där än riktigt. Men den budget som vi fick igenom nu i riksdagen tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna innehåller ju just ett sånt utredningsuppdrag om ett bidragstak. Och det har vi gått med på. Vi tycker att det är rimligt någonstans. Sen har vi inte riktigt samma syn som de klassiska högerpartierna på vad som är bidrag och inte. Vi tycker till exempel att A-kassan är en annan sak än rent försörjningsstöd till exempel. Det är liksom två olika delar av den. Ja, den ena är en försäkring som du ändå betalar in till. Även om den är väldigt hög grad skattefinansierad, så är det ändå en försäkring någonstans. Och den behövs av många skäl, inte minst. Du är ju också ekonom, Erik. Du ser också fördelar med en förhållandevis generös A-kassa. Åtminstone den första tiden man är mellan två arbetstillfällen. Så att man kanske slipper sälja sitt hus innan man har fått ett nytt jobb och så. Sen är det klart att det måste ske en avtrappning av även A-kassan på sikt. Men ja, absolut. Vi är för att utreda bidragssystemen generellt och eventuellt ett bidragstak. Det vi också har tillfört till Moderaternas förslag är ju den här, menar jag, helt avgörande delen om att man måste också knyta förmånerna närmare medborgarskap och närmare kvalificering. Det vill säga att det är helt orimligt att man kommer hit från ett helt annat land och sen
få del av alla de här bidragen och övriga förmåner utan att egentligen ha lyft ett handtag här. Eller gjort ett handtag heter det kanske. Och så att det är en annan del i det någonstans. För att det ska man också vara medveten om att en väldigt stor del av transfereringarna idag sker ju från den inhemska befolkningen till den invandrade befolkningen. Och det måste man ju se över också. Mm. Jag vill bara lägga till där att jag tycker att det är vettigt att börja i den änden att det är lätt att slarvigt slänga sig med begreppet bidrag. Men det är ju så att om låt säga att Jimmie Åkesson blir sjuk så kommer Jimmie Åkesson få mer pengar än vad avtalsenlig lön för städare ger under en period då han är sjuk, vilket är fullt rimligt. Alltså det är baserat på vad man tidigare har bidragit med. Och samma gäller A-kassan, medan till exempel försörjningsstöd är en annan sak. Det är ju kontanta medel. Vi har ju gjort tydliga markeringar från Sverigedemokraternas håll att vi vill att den som inte är medborgare ska inte vara kvalificerad till de system som finns idag, utan där ska man på något sätt göra ett, vad ska vi kalla det, socialbidrag fast för den gruppen. För det finns ingen anledning att blanda ihop medborgare och icke-medborgare. Så där har du en stor del av det hela. Men det finns många, många bitar i det här. Så just bara säga ett tak på 70%, det går ju inte. Nej, det beror på vad man menar såklart, med det och så. Men absolut, det är inte. Vi vill utreda det. Vi tycker att det är jätteviktigt att titta på, i synnerhet när det ser ut som det gör med det här sysselsättningsgapet som idag finns mellan svenskar och invandrare. Mm. Så är det kanske viktigare än någonsin. Bara titta på grundskyddet i pensionen, hur det kommer att skjuta iväg kostnadsmässigt de närmsta decennierna här, tack vare att vi har så många utrikesfödda. Mm. Som inte har arbetat och tjänat ihop till sin egen pension. Det kommer bli en ekonomisk bomb vi sitter på. Mm. Och då måste man göra någonting. Mm. Ska jag ta en fråga till när jag ändå är igång? Hemskt gärna, Erik. Nästa fråga, kanske ni tror att det är jag som har skrivit, men det har jag inte. Jag hade formulerat den lite annorlunda kanske, men ja. Det är lite grann i min stil ändå. Han som har skrivit den heter Peter. Hur lång tid skulle det ta att rensa bort sosseriet i svenska myndigheter som polis, domstolar, skolor och universitet? 20 mandatperioder. Ja, men de har haft 100 år på sig och bygga in sig själv i minsta lilla skrymsle i hela det svenska samhället. Så att, nej, men så här. Premissen är ju någonstans ändå att först och främst måste ju väljarna bestämma sig för att man vill det. Och just nu så är det ju inte så. Just nu vill ju väljarna ha kvar sosseriet, åtminstone sett till det förra valresultatet. Mm. Sen finns vi några, lyckligtvis, som kanske tycker någonting annat än just sosseriet. Då. Men det, man får ju ändå säga det att Socialdemokraterna har ju genom den här hegemoniska ställningen man har haft i 100 år lyckats att verkligen bygga ett socialdemokratiskt samhälle, och att oppositionen, inte minst då den tidigare borgerliga oppositionen, är ju också extremt socifierad. Mm. Där man inte vågar ta, eller kan ta, nödvändiga strider mot det här. Där hoppas jag att vi som kommer in liksom lite från sidan ändå med nya fräscha ögon kan bidra med sånt som den gamla oppositionen inte riktigt har sett eller vill ta tag i. Samtidigt så är jag reformvän. Jag tror inte på det. Nu var det väldigt drastiskt uttryckt det här med att rensa ut och så. Alltså, det är inte det är fråga om faktiskt. Utan det handlar ju snarare om att man kanske ska ha en annan syn på utnämningar till olika offentliga positioner och ämbeten. Återinförat tjänstemannaansvar, den typen av liksom reformer som ändå gör att det blir mer transparent och att myndighetssverige långsiktigt kanske kan komma bort ifrån den här som socialdemokratiska identitetspolitiska hållningen som man har idag i väldigt hög grad. Det är väl det som är problemet någonstans, men det handlar ju väldigt mycket om vem som till exempel då är myndighetschef och så. Och vilka regleringar och vilken inriktning som regeringen ger de olika myndigheterna vi har. Mm. Får jag vara lite positiv eller ville du säga någonting?
Nej, jag tänkte ta nästa fråga, knyter an lite grann till det här. Det är från en gymnasieelev då, Oliver, som säger att hans svensklärare sa någonting i stil med att det finns de som hävdar att SD styr media som nazisterna gjorde. Jag vet inte om det stämmer, hade den här läraren sagt. Och han frågar då den här gymnasieeleven, hur borde jag som elev agera i en sån situation? Om jag förstår det rätt så är det alltså lärare som har påstått någonting helt horribelt. Och så. Det är ju tyvärr inte helt ovanligt. Nej, jag menar, det är ju lite grann till det här sosseriet. Ja, men det är ganska vanligt faktiskt att det ser ut så. Men någonstans så får man väl... Hade det skett en gång så hade det ju kanske inte varit ett strukturellt problem. Nej. Men jag hävdar att det är ett strukturellt problem idag att vi har en situation där många, till exempel då en del lärare och så, använder den makt man ändå har, eller inflytande som man har, för att verka politiskt i någon mening. Och det är klart att hade det varit en sverigedemokratisk lärare som hade sagt någonting om till exempel Vänsterpartiet så hade det förmodligen blivit ett jäkla liv, kan jag tänka mig. Men här är det i någon mening accepterat därför att vi betraktas som ståendes lite utanför då det här etablerade och så. Det är ett jätteproblem, men det är inget nytt problem. Jag har hört om det här sedan jag var engagerad i vårt ungdomsförbund från slutet av 90-talet och framåt. Att det här är ständiga berättelser om lärare som diskriminerar, ger sämre betyg, hånar elever inför andra elever för att de har fel åsikter och sådär. Det ska inte få förekomma givetvis. Det är väl det korta svaret på det. Jag har två tagningar på det här. Det ena är då lite knutet till den förra frågan om det här med sosseriet i myndigheter och sådär. Och där vill jag ändå vara lite positiv, för att jag tror att när, jag säger inte om, utan när vi har kommit till en punkt då vindarna blåser åt ett annat håll, då tänker jag att man kanske skäms för att man är socialdemokrat snarare än är stolt över det. För att någonstans är det ju så att är det någon kraft som har varit extra aktiv i sabotaget, för vissa av sitt eget verk, men sabotaget av Sverige, så är det ju Socialdemokraterna. Jag tänker mig att om en sådär 10-20 år så skäms man kanske för att man... Det brukar vara så när liksom stora hegemonier faller samman. Det kan vi se på i närhistorien i Östeuropa om inte annat. Man är inte särskilt stolt över att man stöttade den och den några år senare. Nu är det en drastisk jämförelse. Men, jag vill ha till protokollet att jag tycker själv att det var lite drastiskt. Men det var pedagogiskt riktigt tycker jag. Alltså att när vindarna blåser, och vi har varit inne på det i podden också när det gäller kvällsmedia. Alltså att det kommer svänga ganska fort. Man springer på samma boll. Och har du inte redan gjort det? Ja, det kanske har gjort det. Så här, jämför Expressens ledarsida idag med för 5 år sedan. Så är det ju viss skillnad. Ja, 10-20 år sedan, då är det ännu. Det är säkert ännu värre. Men sen så vill jag också säga att Olivers fråga här, det är egentligen hur borde jag som elev agera i sådana och liknande situationer? Och jag tänker mig att det första man bör göra när någon slänger sig med ogrundade påståenden är att fråga, vad har du för belägg för det där? Och då kommer läraren svara, nej, jag har bara hört det. Men då får man ju svara att du kan inte komma och säga saker. Jag hör ju jättemycket. Det finns de som säger att jorden är platt. Det är väl inget att återupprepa då om man inte tror på det själv. Om man tror på det själv så får man stå för det och berätta vad är det som indikerar att Sverigedemokraterna styr svensk media. Och det är ju ganska roligt också just den här frågan, för den är så absurd. Ibland är det ju lite liksom saker som kanske någon kan gå på, men det här är så absurt så att jag vet inte. Du är inte invigd än. Nej. Du skulle bara veta hur jag styr svensk media. Okay, det är inget jag har sett i alla fall. Nej, men förlåt Dick, men alltså någonstans, jag håller med, det är klart att någonstans så det enda sättet att hantera sånt på det är att man själv faktiskt tar fighten i någon mening och så. Men det är ganska mycket att begära av en tonåring som kanske är... På min tid, när jag var tonåring, så var jag ganska ensam om att vara sverigedemokrat. Då var det rejält tufft. Men jag tror att idag kanske man inte är det. Det kanske sitter flera tysta sverigedemokrater där som vill att någon reser sig upp och säger, eller ifrågasätter. Men det är ändå tufft att göra det. Så att jag känner att man kan inte liksom begära det. Men det är om man känner det, att man vill. Känner man själv, så läs på och ifrågasätt. Det är egentligen enda sättet att hantera det på. Precis. En annan aspekt på det här är, som inte gäller lärare då, men just inom politiken, som jag tycker man kan fundera på om man hör det, det är just när sådana här utfall kommer, så är det ju ofta ett, för mig i alla fall, alltid ett tecken på att man inte har någon egen politik. Man har inga egna svar, inga egna idéer om vad som borde göras. Och då är det mycket lättare att attackera någon annan.
Och det, det är liksom en psykologi som finns inom, ja, inom politiken framförallt. Mm. Så det, det är också ju, någonting... Det är ju inte bara lära, alltså det finns ju... Jag har ju sett exempel på skolböcker för mellanstadieelever där man beskriver Sverigedemokraterna som, ja, i princip nazister. Mm. Det är ju nästan ännu värre. Mm. Någonstans då är det ju verkligen sanktionerat från liksom samhället att så här ska det vara. Mm. Men det är ganska kul om man går tillbaka då lite drygt 100 år och kollar vad, vad den tidens skolböcker sa om Socialdemokraterna. Mm. Så är det ju exakt samma sak. Mm. Så att, de är smutsiga och våldsamma. Ja, men det är exakt. Ja, ja. Ja, allmänt hemska människor. Mm. Mm. Ja, ska Erik komma in? Ja, jag tänkte precis säga att vi får nog snabba på tempot lite grann här, även om det är kul att sväva ut. Det brukar du, du brukar inte vilja det. Inte. Men ja, nej, men det enda hemska jag har hört hittills från SD är att man vill behålla public service. Men ja, jag får väl stå ut med det. Jag gissar att det inte var någon nyhet för dig. Nej, precis. Ja, då ska vi se. Då är nästa person som har en anonym vad heter det, underskrift skriver följande. Är orten verkligen... inom stationstecken, är orten verkligen utanförskap eller är det i själva verket vi svenskar på landsbygden som lever i utanförskap? Känner sig folket i orten utanför eller tycker det snarare att det är där det har sin gemenskap, sitt innanförskap? Ja, det var kanske svårt att svara kort på den frågan, Jimmy, men du kan göra ett försök. Nej, men det är ju en väldigt intelligent fråga, måste jag säga. Det är... En väldigt träffande reflektion på många sätt, att det är ju alltså hela utanförskapsbegreppet myntades ju av de nya moderaterna en gång för så här 15 år sedan eller så. Och det var ju i någon mening ur det majoritetssamhällets perspektiv ett bra sätt att beskriva ett parallellsamhälle. Men idag så är det ju, om man ska vara krass, så är det ju inte utanförskap det handlar om, utan det är ju parallellskap det handlar om. För det är ju precis som frågeställaren antyder här, de som lever i de här så kallade utanförskapsområdena upplever ju inte att de lever i ett utanförskapsområde, utan de lever ju i sin miljö där de trivs med sina så kulturella förutsättningar och så. Och på samma sätt så är det ju också en klok reflektion att det kanske snarare är människor som inte lever i urbana miljöer idag som upplever ett utanförskap i förhållande till den allmänna mediala bilden av samhället och sådär. Så att Sverige är ett väldigt splittrat, segregerat land med en lång rad olika parallella samhällsstrukturer som växer fram. Och bryter vi inte den utvecklingen snart så är det nog mer eller mindre oåterkalleligt, tyvärr. Apropå en tidigare fråga här om fall det är kört eller inte. Mm. För att den utvecklingen kan ju inte gå hur långt som helst utan att det faktiskt också blir bestående. Frågan är om det inte redan är som bestående sår på liksom det här sammanhållna svenska samhället som har skapats. Så. Men nej, det är klart, alltså, de människor som lever i utanförskapsområden, det finns ju några så här klassiska citat om att det var någon tjej som intervjuades i tv och sa att jag trivs jättebra här i Malmö, det är ju som i Iran eller Irak eller vad det var. Och det förstår man ju. Men det är klart, ur mina ögon som införd svensk och så tillhör i majoritetssamhället, så är det klart att det är ett utanförskapsområde, men de upplever ju inte det så. De tycker vi är konstiga. De har inget behov av att tillhöra oss, för att de tillhör ju sin egen lilla sfär. Men man skulle också kunna göra ett litet lackmustest och tänka så här, om vi har två grupper av människor, det blir väldigt grovhugget, men två grupper av människor, den ena öser man pengar på, det finns en allmän medial bild av att de är lite bättre, lite synd om, ska liksom i alla andetag premieras på olika sätt. Det finns en annan grupp som man skattar, får man säga skiten? Jag säger det. Som man skattar skiten ur och ignorerar, och liksom deras pengar duger men inte mycket mer. De är både miljöbovar, de är hillbillies, de är ja, vad det kan vara. Vilken av de här grupperna är förfördelad, det vill säga utanför? Mm. Det är ganska enkelt, tycker jag. Mm. Jo, i förhållande till den mediala opinionsbildning som sker. Ja. Mm. Ja, men man ser ju, det är ju
om man ser kulturellt, vilken musikkultur till exempel som premieras av etablissemanget, så är det ju gärna den kulturen som kommer från dessa utanförskapsområden. Men det är ju sällan man lyfter upp musik som kanske är förankrad mer på landsbygden i Sverige. Ja, det kommer ju på tal lite då och då när man har ministrar som är uppväxta i Haparanda som kanske lyssnar på sånt, men annars så lyfts det inte upp så mycket i media. Nej, men det har en koppling till public service-frågan också. Men, förlåt Linus. Det har vi en koppling till public service-frågan också, för där har ju Jimmy sagt att han vill lägga ner P3. Nej, jag har inte sagt att jag vill lägga ner P3. Jag har sagt att om jag var chef på Sveriges Radio så skulle jag lägga ner P3. Jag är inte chef på Sveriges Radio, har inga ambitioner. Jag kanske skulle vilja bli det. Jo, men det kommer ju mätningar här är att P3 har ju färre lyssnare än flera privata radiokanaler. Så att man skulle ju kunna lägga ner det om man var radiochef. Men jag tänker tillbaka på public service och så är... Jag tänker att Erik här, han saknar i Aftondans som gick på Sveriges Radio när vi var barn. Flera gånger. Ja, jag kan tänka mig det. Jag saknar det. Men det har ju någonstans ersatts av den här gangsta-kulturen istället. Så det är ju lite tragiskt på många sätt och vis, kan man tycka. Mer dansband. Ja, just det. Det där kan vi klippa. Jag tycker man kunde sända Headbangers Ball på Sveriges Television. Det händer. Det blev för mycket att önska. Det händer, faktiskt. Rundgång var bra. Två säsonger av rundgång fick jag. Tack för det, public service. Hur som helst, ska jag ta en till här då? Ja. Det här är också en fråga som det är svårt att svara kort på. Hur punkterar man den högljudda vänsterns skrik om att Sverigedemokraterna inte står för allas lika värde, undrar Charlotta. Jag vet inte om det går att punktera deras skrik. Jag tycker att vi har varit väldigt tydliga genom alla år. Och det är inte så att de slutar skrika för det. Utan det är ju... Vänstern idag lever ju i väldigt hög grad på den polarisering som skapas genom den typen av uttryck. Och därför kommer de att fortsätta att göra det. Miljöpartiet nu till exempel, som har gjort en grej av att kalla oss och våra då samarbetspartier för det blåbruna blocket, säger man. Det gör man ju inte för att man på riktigt tror att vi är nazister. Nej. Utan det gör man ju för att man får uppmärksamhet på det och kan mobilisera sina väljare. Och så länge det fungerar så kommer man att fortsätta ge varandra den typen av epitet. Det, så är det bara. Och det är samma sak som det här med alla människors lika värde och så. Att det finns ju inget parti i Sveriges riksdag som inte liksom tillskriver människovärdet. Eller varje människa ett människovärde. Det gör vi och det gör vänstern och högern och alla gör det. Det finns liksom ingen konflikt kring det. Men vänstern har ju, och även liberalerna, alltså vänsterliberalerna ska vi säga, det är inte bara den klassiska vänstern, har ju lyckats få det att framstå som att om man inte tycker att alla människor har rätt att bo i Sverige, då står man inte för alla människors lika värde. Mm. Och det är ju en helt absurd tankegång egentligen. Ja, den är svår att argumentera för i slutändan. Den är svår att argumentera för, men samtidigt så är det ju... Ska man fastna i det här i debatten? Ska man ägna tid i tv till exempel åt att bemöta de här påståendena? Eller ska man bara ignorera det och prata om det man själv vill göra istället? Ja, vi har ju haft den strategin, om man nu kan tala i sådana termer, under åtminstone alla år jag har varit partiledare, att vi struntar inte i det, vi markerar, jo, vi är inte rasister, vi tycker inte det, men det är det här vi vill göra. Och det är det jag känner att det är det jag vill lägga tid på, att berätta för väljarna vad vi vill göra istället för att hålla på och spela på deras planhalva och bemöta deras icke-argument och deras liksom, låtsas spela med i deras jakt på väderkvarna och så. Det känns meningslöst. Mm. Jag vill komma med två tips. Ett antitips, det vill säga som man inte ska göra. Och ett lite bättre tips. Det man inte ska göra är att påpeka att allas lika värde är en felöversättning från ett FN-dokument som pratar om dignity. Mm. Det har jag noterat att väldigt många olika nätkrigare gärna gör. Mm. Det är så totalt det är nästan lika korkat som att vara emot ordet hen för att det betyder höna på engelska. Hur ska man då göra med ordet barn, till exempel? Men
Det är antitipset. Sluta med sådana semantiska tramsgrejer, för det vinner man absolut ingenting på. Däremot så finns det ju ett bra exempel från väldigt närtid faktiskt, hur man kan få en person att totalt tappa ansiktet och framstå som en, ja, en fåntratt helt enkelt. Och det var i Aktuellt när Jimmie Åkesson var med i här förra veckan, när programledaren då på just det här svaret, frågan om allas lika värde, frågar LOs bas Susanna Gideonsson om hon kan ge något exempel på något förslag som Sverigedemokraterna har lagt de senaste åren som belägger det här med att de inte står upp för allas lika värde. Mm. Och det kunde hon ju inte. Och det blev, hon blev ju utskrattad av till och med sossar. Så att sakliga motfrågor, vad är det som Sverigedemokraterna har föreslagit eller som står i någon typ av liksom, principprogrammet till exempel, i något grunddokument? Vad är det där som säger att vi ser på människors värde på ett annat sätt än andra? Sen kan man liksom, i filosofisk diskussion kan man alltid gå in i, ja, man föds med ett unikt och lika värde, men inte fan är Breivik lika mycket värd som Dick. Och den diskussionen bör man kanske inte ta med vare sig politiska motståndare eller lärare, men gärna över en öl. Nej, precis. Det är ju inte politik. Nej. Det är något annat. Det är något annat. Det är filosofi. Nu är det dags för Dick att ställa en fråga, tycker jag. Ja, just det. Vi behöver avrunda också här med de tidpunkter tider vi har fått. Men ska vi se, vad var vi här nu då? Har du alltid varit en bra talare? Om inte, när blev du det och hur? Frågar Marcus. Jag vet inte om jag ska svara på den frågan. För det är nog väldigt... Det är nog väldigt mycket av en personlig uppfattning som var och en får ha. Det finns nog de som tycker att jag är helt värdelös talare, faktiskt, tror jag. Tittar du på mig då? Nej, det gör det. Nej, det, nu råkar det göra. Känner du när du... Ja, men alltså, det är väl klart att om man jobbar med något i så många år så blir man väl förhoppningsvis bättre på det. Mm. Det gäller väl alla roller och yrken i någon mening. Så det jag känner själv, det är ju att jag är ganska trygg i min roll, totalt sett. Jämfört med hur man var när jag då blev partiledare. Jag var 25 år när jag blev partiledare. Mm. 25 år och så här 350 dagar var jag i och för sig. Men ja, 26 då. Men det är klart att då är man ju, då har man ju inte man har ingen fördel av att vara ung i de här sammanhangen, om man säger så. Den enda fördelen är att det går över. Det går över, ja, precis. Det är med tiden övergående. Men idag, som jag har hållit på med det här så länge nu, jag har lärt mig vad som är viktigt och vad som inte är viktigt. Jag har, det är klart att man har någon slags bakhuvudsfunktion, en autopilot som du kan sätta på i olika sammanhang som går av sig självt. Och sen kan man ta de här tillfällena som verkligen betyder någonting, de kan man liksom lägga tid på, förbereda sig och försöka göra det så bra som möjligt. Medan då är man lite mer oerfaren och så, då vill man göra allt lika bra och med samma liksom fokus hela tiden. Och det blir inte bra. Mm. Och det är en sak som kommer med erfarenheten. Mm. Nej, för det jag hör ofta är att folk tycker att du håller dig till den verklighet mottagaren uppfattar att man är i. Medan de andra partierna känns mer som vad säga, PR-instruerade. Mm. Att man, så är det nog. Liksom gör mer teoretiska överväganden när man skriver tal. Jag tror det handlar mycket om varför man håller på med det här också. Jag har aldrig gett mig in i det här för att jag vill göra det. Jag har alltid sagt att jag gör mycket hellre än någonting helt annat. Mm. Men någonstans så är det är ju jag och några till som någonstans ändå gick före här och gjorde det som ingen annan gjorde. Mm. Inte för att vi tyckte det var så förbaskat roligt. Det var ganska roligt. Men för att ingen annan gjorde det helt enkelt. Vi var tvungna att göra det här. Och jag fick min roll och de andra har sina roller. Och jag tycker vi har gjort ett förbaskat bra jobb. Sen visst, det är säkert många som tycker att jag håller mig till verkligheten och så. Det finns ju också väldigt många som inte tycker det. Mm. Som tycker precis tvärtom. Det är väl ungefär 50-50 då i väljarkåren. Att halva väljarkåren tycker att vi är helt dumma i huvudet. Och halva tycker att vi har hyfsat rätt. Så att det ska man också komma ihåg. Mm. Ja, kul, bra. Här har vi en fråga då. Från en Malin, eller Malin. Jag vet inte hur hon uttalar det, men... Jag vet ju inte om SD redan gör detta, men annars skulle jag tycka att det vore bra om SD hade samarbete med personer som själva har invandrarbakgrund. Hur ser du på det, undrar Malin?
Vi har massa medlemmar som har invandrarbakgrund. Massa väljare som har invandrarbakgrund. Sen tror jag att det skulle vara bra om många av de företrädare vi har med utländsk bakgrund och så, om de blev mer högljudda och gärna är tydliga med sin bakgrund. Mm. Inte för att det egentligen ska behövas, men bara för att de fördomar som ändå finns hos stora delar av väljarkåren i någon mening kommer på skam då. Så att det är väl en uppmaning i någon mening att skäms inte för ursprunget, tvärtom. Mm. Jag tycker inte det finns så mycket trevligare saker egentligen än att träffa en väl assimilerad människa från en annan del av världen som bor här och har gjort det en längre tid och som gör rätt för sig och dessutom röstar rätt. Det är ju helt fantastiskt. Mm. Det finns ju många sådana exempel. Ett litet problem här är ju att det är ju inte bara så att våra företrädare med invandrarbakgrund inte syns jättemycket till vanliga människor, utan det är ju i princip samtliga företrädare som inte är Jimmie Åkesson. För att vi är väldigt sällan som redaktioner hör av sig och säger så här: vi har en intervju här som vi vill göra, ni får välja vem som ska komma. Det händer ju liksom inte, utan kan Jimmy den tiden? Mm. Och då säger man nej, vi måste skicka en annan företrädare. Ja, då ska det vara Mattias Karlsson. Typ. Ja, just det. Och det är ju tyvärr så att som sagt, det är inte bara personer med invandrarbakgrund inom partiet som syns för dåligt, det är väldigt många personer. Och det är inte för att Jimmy roffar åt sig, snarare tvärtom. Men det är för att media vill ha Jimmy. Mm. Jimmy är ett starkt varumärke och även för dem är det viktigt för klick och annat. Men det har blivit mycket bättre. Det har det. Det ska absolut. Man ändå säga att det är ju i takt med att vi blir ett större parti så ökar ju också utrymmet att profilera andra företrädare och så. Så att jag tycker ändå har blivit bättre. Men nej, du har rätt i det att det är inte så att jag väljer att synas mer än jag behöver. Utan det är ju ofta så att redaktionerna som ju är väldigt personinriktade och ja, nästan lite väl mycket ibland fokuserade på just partiledaren när det kanske till och med blir en mycket mer intressant diskussion om ett specifikt ämne, om det är två politiker som debatterar som är väldigt insatta i frågan och jobbar med det utskottet och så med de frågorna till vardags. Men det tycker jag nu, till exempel public service haft ett par intressanta debatter, stora debatter man hade igenom gängkriminaliteten för lite sedan, där det då inte var partiledarna utan de som jobbar med kriminalfrågor i riksdagen som företräder partierna. Agenda häromdagen var det väl säkerhetspolitiken som diskuterades, försvarspolitiken, och då var det också de som jobbar med det som fick utrymme. Mer sånt. Och det kan ju public service garantera till skillnad från marknadsstyrda medier som bara vill ha Jimmie Åkesson, som vill ha partiledare och klick och så. Just det. Pejling heter det. Hörde du det nu, Erik? Public service är väldigt bra ibland. Ja, men det är det. Alltså, Anders Holmberg gör ett bra jobb, men det är ju liksom de här, kan säga, även solen har sina fläckar, men med public service får man säga tvärtom. Men någonting om en blind höna, va? Mm. Mm. Ja. Jag vill bara säga en sak här. Ett minne jag har, det är inte purfärskt, men vi hade ju en undersökning bland medlemmarna där det var fler medlemmar som inte var födda i Sverige än det var i befolkningen i stort. Mm. För några år sedan. Så att bara för att komma med ett krasst svar på den proportionen. Bra, men vi kan väl vara nöjda med det, tycker jag. Vi har en till fråga. Får jag bara lägga till en grej? Yes. Förlåt att jag stör din... Nej, men du är med på. Nej, men jag kan... En uppmaning till alla sverigedemokratiska väljare som har invandrarbakgrund eller utländsk bakgrund. Engagera er i SD, gör det, för att det gör en oerhörd nytta. Inte minst att ni fungerar som förebilder för andra som har våra värderingar och kan visa att vi är inte de här hemska människorna som vill människor ont, utan tvärtom. Vi är ett väldigt inkluderande parti och alla svenska medborgare som har rösträtt och så är väldigt välkomna till Sverigedemokraterna om man delar våra värderingar. Jag skulle säga att tröskeln kanske borde vara något lägre om man så att säga uppfattas som invandrad. Det beror ju på, är man från Polen så spelar det kanske ingen större roll, men är man från Iran till exempel, det borde vara mindre socialt problematiskt. Ja, precis. Nej, men de första som jag fick höra var röstar på Sverigedemokraterna, de hade invandrarbakgrund. Mm. För de hade, återigen med den här fulstämpeln, de hade
ingen oro för den i och med att de hade en utländsk bakgrund så att säga. Så kunde de inte beskyllas för massa saker. Och sen har de ser också att Sverige är extremt. Ja. Det vill säga att där de kommer ifrån så är det ganska normalt att man ser om sitt eget hus och så. Precis. Medan det är en extrem uppfattning i Sverige. Sådär, så att det, så är det. Jag kommer att tänka på hur många taxichaufförer man har träffat genom åren som bara liksom omfamnat den med invandrarbakgrund då. Det är ju väldigt utbrett och jag tror också att det finns en faktor i att man säger lite mer vad man tycker kanske än vissa inbundna infödda svenskar gör. Bra, vi har en sista fråga. Den är inte tänkt att vara sist, men den blev sist nu. För vi hoppade lite, men det gör ingenting. En lyssnare, det här är en väldigt intressant fråga och väldigt viktigt svar på tror jag. Inte svårt dock, så du behöver inte bli nervös. Men en lyssnare menar att folkhemmet och inom citat då den svenska modellen är socialistiska eller socialliberala. Alltså som idéer betraktade då. Hur kan Sverigedemokraterna stå för dem? Undrar Torbjörn. Jag håller inte med alls egentligen. Alltså folkhems... begreppet är ju, och folkhemsidén är ju en konservativ uppfinning, om man uttrycker det så. Som ju egentligen i väldigt hög grad går emot socialistiska idéer om klasskamp och splittring av samhället och sådär. Och det var väl också skälet till att Per Albin, när han fångade upp folkhemsidén, faktiskt fick ett oerhört genomslag för det. Och en acceptans egentligen i hela folket. Och det är det som är konservatism. Liberaler och socialister för den delen är ju i väldigt hög grad ute efter att på olika sätt splittra samhällsgemenskaper. Medan konservatismen inte är det. Tvärtom, vi ser ett värde i att samhället håller ihop och att arbete och kapital gör gemensam sak för det gemensamma bästa och så. Och det är ju det som är folkhemstanken i grunden. Och fördelningspolitiken kommer ju därav i någon mening att det är klart att lever du i ett väldigt splittrat land som Sverige håller på att bli till vissa delar redan är, då är det svårt att upprätthålla legitimitet i en liksom väl utpräglad fördelningspolitik eller fördelning av resurserna. Det vill säga, varför ska du hålla på att betala till en massa saker när de som tar del av det inte ens pratar samma språk som du och aldrig har bidragit med någonting? Det är klart att det luckrar upp hela strukturen bakom. Men i ett samhälle som det svenska var för 100 år sedan, som ändå var väldigt sammanhållet och inte minst blev väldigt sammanhållet av den här idén om sammanhållning, där går det ju att bygga ett folkhem. Och jag tycker att det är det goda samhället. Det goda samhället för alla medborgare. Det är det vi strävar efter. Så är det en förutsättning för någon typ av folkhem eller för någon typ av bredare och mer finmaskig liksom välfärdsmodell är ju en kulturell homogenitet i någon mening. En strävan åt samma håll. Där den, ja, det har vi pratat om många gånger i podden, att den du ser på andra sidan gatan måste någonstans tillhöra ditt vi. För att du ska vara benägen att hålla på och betala de här höga skatterna trots att han gör ju fan ingenting på dagen. Eller hon. Precis. Men jag tror att han har en mer nyliberal utgångspunkt i att det här är ett kollektivt perspektiv. Och det är ju rätt på det viset. Men samtidigt så är det ju så att, och det brukar jag ställa frågor just till liberaler, om du vill ha demokrati, då måste det finnas en sammanhållning för att man ska kunna ha en rättsstat. För det vill ändå även nyliberaler ha. Och då måste man ha en demokratisk församling som ger legitimitet åt lagarna. Och då kan de inte säga emot att där blir ju de också då en del av en kollektiv lösning. Ja, men det är väl också en statsvetenskaplig lag i någon mening att kulturellt sammanhållna länder har en högre grad av demokrati än etniskt kulturellt splittrade länder. Och en lägre grad av konflikt. Ja, precis. Det där går ju hand i hand. Men ta 100 000 såna här nyliberaler, sätt dem på en ö. Och dit 50 år senare, de kommer att vara ett superkollektiv. De kommer att ha ordnat allt med gemensamma ansträngningar, för det är så man löser saker. Helt övertygad. Det är bara... jag är faktiskt inte helt övertygad. Övertygad. De har läst en bok, den heter Och världen skällde, och sen så tycker de utifrån det. Men den här frågeställaren är ju inte en sån person. Men jag tycker att även den svenska modellen är ju tätt sammankopplad med just folkhemmet, så det går inte direkt att skilja dem ifrån. Eller det är tätt sammankopplat med idén om att vi ska inte ha
konflikt mellan de olika intressena, utan vi ska ha samarbete för att få den bästa möjliga liksom, kompromisslösningen på stora frågor. Men den svenska modellen är ju egentligen då, om han är nu liberal, det är ju mer liberal eftersom det ligger hos parterna att göra upp, inte att politiken stiftar lagar om löner och anställningsvillkor. Mm. Det där har ju blivit väldigt missbrukat på senare tid, det begreppet. Man har ju pratat om den svenska modellen avseende i princip allt som man, det parti som man företräder tycker. Mm. Men när det gäller lönebildning och annat, så det, vi får gissa att det är det som avses, för det är det som det betyder. Mm. Ja, det gör det ju. Mm. Bland annat. Ja. Får jag äran att avrunda? Ja, det får du alltid. Ja, men jag kan konstatera det, att det är väldigt kul att Jimmy fick en syl i vädret trots att Linus satt bredvid. Det är tur att du inte är i studion, så du håller dig lite lugn. Ja, men det var väldigt intressant program att titta på, och kul att få med på ett hörn trots att man sitter i isolering. Jag hoppas att vi även framöver någon gång får låna den stora Riksstudion, för att det är ett väldigt trevligt format att titta på. Och sen hoppas jag att vi också får låna, eller hur man nu ska uttrycka sig, vår allas partiledare Jimmy Åkesson. Med andra ord, du är hjärtligt välkommen tillbaka till podden när som helst. Tack. Väldigt kul att ha dig här. Tack så hemskt mycket för din medverkan. Tack så hemskt mycket Linus Bylund, Dick Eriksson. Tackar. Och stort tack till alla er som har tittat och lyssnat. Ett avsnitt, två avsnitt, 199 avsnitt, kanske till och med 200 avsnitt. Och vill ni ha ett ännu större tack ifrån vår sida, så ska ni dela med er av programmen via sociala medier, och även tipsa om oss till vänner och bekanta. Och med de orden så säger jag tack från min hemmastudio och lämnar över till studion på plats för ett sista tack och hej kanske. Ja, det är onsdag idag, så det blir ingen trevlig helghälsning. Men vi tackar så mycket för alla ni som har lyssnat. Tack Dick, tack Jimmy. Ja, väldigt roligt. Tack Erik som har kämpat här från sin isolering. Väl jobbat får jag säga. Ja, Erik tackar. För ni som lyssnar så tackar Erik för något indiskt vis eller liknande. Vad vet jag. Fantastiskt att ni var med. Kul, tack. Ha det bra. Hej. Hej.